dina möjligheter att påverka din arbetsplatsning? Två. Dina möjligheter till att komma med synpunkter på verksamheten? Tre. Dina möjligheter till att få gehör på dina synpunkter? Fyra. Dina möjligheter till att utvecklas i din yrkesroll? Fem. Dina möjligheter till att vara med i den löpande planeringen av verksamheten? Sex. Säg så här, hur jävla lång ska den här undersökningen vara? Sju. Hur många frågor är det kvar? Kanske två minuter till. Okej. Okay. Dina möjligheter till att Vidbo får stöd av din chef? Åtta. Att din lön motsvarar din arbetsprestation? Vänta, jag fick en snap här. Jag måste kolla snapen. Ja, nu är jag klar. Att din lön motsvarar din arbetsprestation? Två. Åh, herregud. Jo, mina kollegor har bra förutsättningar för att ge dem äldre en god omsorg. Det är också siffror. Ja. Fyra. Verksamheten på min arbetsplats är bra organiserad. Fem. Vi har goda möjligheter för att tillgodose varje äldre persons individuella behov. Tre. Ja. Din närmsta chefs generella ledaregenskaper? Noll. Möjligheten att Vidby omnå din närmsta chef? Två, tre. Din närmsta chefs möjlighet till att ge dig handledning i det dagliga arbetet? Ja, vänta en stund. Jag måste ringa mig. Nu är jag tillbaka igen. Din närmsta chefs möjlighet till att ge dig handledning i det dagliga arbetet? Tre. Ditt förtroende för högsta ledningen, det vill säga kommunen? Noll. Ja. Arbetar du delade turer? Om jag arbetar delade turer? Ja. Ja. Och hur påverkar delade turer din arbetssituation? Positivt, negativt eller varken eller? Negativt. Får du ersättning för tiden mellan arbetspassen? Jag får ersättning i arbetstidsförkortning, så ja, typ. Okej. Okay. Och har du själv valt att arbeta delade turer? Nej. Nej. Har din arbetsplats kollektivavtal? Ja. Har du via din huvudsakliga arbetsgivare tillgång till friskvårdsbidrag? Ja. Företagshälsovård. Vänta. Jävlar vad som väntar. Jävlar vad hon suckar till nu. Har du tillgång till företagshälsovård? Jag vet faktiskt inte. Jag tror det. Okej. Okay. Har du tillgång till arbetskläder? Nej, inte än. Snart. Ja. Snart. Om du ser till framtiden, är du orolig över att bli arbetslös? Nej, inte så mycket faktiskt. Inte just nu. Nej. Tror du att du relativt snabbt skulle hitta ett nytt arbete om du blev arbetslös? Nej. Mm. Och utifrån hur du känner nu, vill du jobba i samma yrke som du har nu om 3 år? Jag vet faktiskt inte. Nej. Om du skulle byta arbetsgivare med ditt yrke och fick välja helt fritt, skulle du då helst jobba för kommunen eller för en privat arbetsgivare? Det spelar ingen roll. Jag tror när jag ska välja kommunen. Ja. Om du tänker på din totala livssituation, skulle du kunna bedöma på hur bra du mår just nu från skala 1 till 10? Noll. Ja. Och som avslutning på intervjun skulle jag bara vilja ställa några korta bakgrundsfrågor. Yes. Är du född utomlands? Om jag är född utomlands? Säg Sina, ja. Säg Sina. Har du gått en utbildning som är riktad mot ditt nuvarande yrke? Till mitt yrke? Ja.